God dag mina damer och herrar, välkommen till min kanal. Det är jag som är Largo Please och det är dags att återigen börja pyssla med kanalen lite. Det här är alltså min placementmatch i nya säsongen och det är mot Bishtovmin på Belchir Vestage. Som vanligt är det Zerg som gäller och möter en Proto som sagt var, som ni kan se där, den glada Molotov-cocktailen. Nu har jag inte spelat på ett tag här, jag har kört lite uppvärmningsmatcher här. Good luck, och vi får helt enkelt se hur det här tar sig. Jag har inte spelat några laddermatcher på ett bra tag för jag är ett lat as. Och förhoppningsvis så kommer det här bli någorlunda bra i alla fall. Vi får helt enkelt se vad det tar sig. Och jag vet inte riktigt, allt jag vet att i den senaste patchen som kom här i dagarna så är det så att... vad heter de? Warprisms har blivit lite buffade. Det jag såg, jag kollade lite snabbt bara. Men det är sånt som händer och det är inte det största bekymret, så att vi får se vad det blir av det. Planen för matchen är inte riktigt bestämd, det beror lite på vad motståndaren hittar på, men jag ska försöka få upp ett tidigt hatcher i alla fall, om inte två till och med. Och som vanligt så är det så att mina knapptryck kan höras ganska så väl, tyvärr. Men det är så det är, min mikrofon älskar mina tangentnedslag, så att det är inte mycket åt det. Frågan är ju bara, ska man köra en 15... Nej, ska jag inte göra. Jag säger ett 15 hertz, men då kommer han och sa hej, hej, hemskt mycket hej. Det blir en 15 pool här. Så får vi jobba utifrån det här istället. Till här, och sen springer vi ner med drönare här. Hoppla! Så där får du gå till. Musen ville vara på egna äventyr. Gå ner här och börja knuffa på honom. Se vad som försiggår här. Han sätter den pilonen igen. Det var det värsta. Nu menar att jag får sitta här och gräva bäst jag kan och vill. Den här killen är på väg upp här. Och nu betyder det att jag kommer sitta och hänga på en ofantlig massa pengar. Han är ett jobbigt avsnittstånd. Det gör inte så mycket, vi ser att han är på väg här och vi kommer få ut sörgnings här. Sådär, många får räcka. Och nu har jag... Och han kommer låta den här avslutas, så det är inte hela världen. Nu gäller det att försöka få en queen här så småningom. Köpa ett hatchery-trick här. Ett hatchery-trick. Nu ska jag ta hans jävla gubbe. Viktig seger. Han har kört en vanlig expander, så vi tar en tredje bas också med en gång, det är lika bra. Ja, och här kommer glada gubbar. Jag vet inte vem som vem här. Vi får gå tillbaka i alla fall. Och nu har jag inte riktigt koll på vad jag håller på med. Han har blivit hatcher i alla fall, det är bra början. Och ni får börja springa över kartan och du ska också bli hatcher. Sådär, ja nu är basen äntligen på väg här. Efter många om och men. Det får inte vara för lätt här i livet. Får en queen till här också. Du ska gå 5. Du ska röljas dit. Du ska röljas dit. Och sen allting i mitten här. Och jag kommer kunna glida in här lite elegant om jag inte tänker blockera av typ omgående. Hej kompis. Du får tacka och ta emot. Det är naturligtvis väldigt störande för honom. Så här ska man inte få göra om man är sökspelare, men det är bara tackat emot. Hoppla! Tappa inga arbetare heller. Sögningsbil på väg här, kommer kunna plocka den här lånen. Och jag gör onödigt mycket skada, det borde inte hända. Jag vet inte riktigt vad han håller på med, och du kan ju börja mina. Och jag tappar en pilon. Och jag kan jaga runt här hela dagen om man så skulle ha. Det är någonting som inte stämmer med mina hotkeys här. Du ska vara där. Du ska ha en ny queen. Du ska ha ett lär någonstans. Och vi får helt enkelt fortsätta tacka sig här. Puss på alla som använder gas helt enkelt. Och vi fortsätter dröna upp här hejlöst.
Och han har förlorat enormt mycket på det här redan. Så att det är bara att vara glad över det. Den här killen däremot har ju inte gjort någonting det senaste livet. Och jag har ju varit extremt släkig här. Och där rök den gubben. Men det innebär också att han inte lyckats skapa ett dugg så här långt. Nu följs nu i alla fall. Nu börjar det likna något här äntligen. Vi fick gå tillbaka också och ta en till gas. Vet du varför inte? Du kan rallya ner dit istället. Och sen får du lite nya sögen för att få lite med presence här. Sedan fortsätter vi dröna som aldrig förr. Och det här ser ut att gå ganska bra så långt. Jag är nöjd med inledningen i alla fall. Och jag försöker få ut lite creep här också. Spine där också för säkerhets skull. Och jag fortsätter dröna så mycket det går för lite fler overlords. Men ser nu så har jag ett ganska stort... Jag har... Nej, den killen dog. Men då ska vi se om jag kan lyckas bryta oss in genom hans mur här. Det vore helt perfekt. Ja, men titta där. Det är bara tackat emot. Då smiter vi in då. Rätt in i min rollinen. Och alla proffsspelare nu bara... Inspektera och se till, det här går det. Så här får ni inte låta en sökspelare göra, för då gör det ont. För den till en milda grad här, du ser att det kommer göra så mycket skada. Det här är egentligen här jag kan mer eller mindre vinna matchen. Vi kan plocka ner det här också. Vi kan surrounda utan problem. Har jag satt ner en roach på den? Jag vet inte, fan som jag gjorde den. Nej, det var fel. Det är roach. Roach på den, tack. Roach på den, tack. Roach var en attack, där har vi den. Återigen hans probes måste dyka in här och fler arbetare. Det var trevligt. Mer creep här. Och till slut så blir han om mig, men... vid det här laget så känner jag att jag har läget under full kontroll faktiskt. Och jag drar upp här. Han har ganska många gateways däremot, så jag måste småningom börja skaffa någon typ av försvar här. För att kunna hantera det när det väl händer. Vi har lärt klart här. Vi får upp mer gas bara. Det är det största bekymret just nu. Uppsan! Här... Ja, ni ser kanske hur kontrollerna ser ut. Det är hittan och dittan och dittan och hittan och... Allt är bara fel. Så här sitter ni nästan där också. Det börjar likna där. Nu ska vi relevinera all skit här. Så en sista runda med drönare här. Här är Rovlords. Den har tydligen... fest helt enkelt. Det borde vara en tumör till någonstans. Där var den. Sådär ja. Nu gäller det att få lite försvar här ifall man ska få något löjligt. Och försvaret kommer att bli i form av roaches för att börja med. Det är ett gäng där, så där ja. Hur ser ut med det? Och nu sätter jag upp och gör det med helt enkelt någorlunda DT-proof för att det är sånt som händer. Jag vet att... vad protospelare ofta gör det här läget är att de bygger roaches och det är det. Jag vet inte, det är DTS. Jag börjar få lite skit här i alla fall att kunna försvara mig. Från här så kommer jag beröra mig mot metallisker hade jag tänkt. Men jag har inga olord alls, vad är det här? Så där, nu börjar det knappt få några drönare till här bara, så är allt frid och fröjd här. Och vi har Spire på väg, vi har Roaches för eventuellt försvar när det väl behövs, för det kommer behövas förr eller senare. Och det här blir inget med det här, men det var det värsta var svårt skulle vara. Det. Där kommer vi kunna samla gas här också för att få en stabil ekonomi. Vi har Roaches, som sagt, som står där och trampar runt och sen kan vi börja få lite vision här. Jag är lite förfunderad på vad han tänker hitta på däremot. Det vet jag exakt vad han tänker hitta på. Du kan ju springa. Jag har någon warpin här, jag har något att tramsa med. Och mina roaches är inte kontrollett av något själv. Han kommer kanske lyckas ta den här, jag tänker att han slut på den. Det här kommer inte lyckas för honom, inte för 5 öre. Så där jag pressar upp här för att se vad som för sig går. Ni får gärna vara med i kontroll 1. Du kan gå dit. Du kan gå, någon kan gå dit i alla fall. Så där, och nu kan jag börja bygga metallisker här. Och det är precis vad jag tänker göra. Där har vi ett gäng.
Och ni kan gå dit och skjuta sönder den där. Och som ni ser så har jag gas. Lite snålt, men jag har mycket mineraler. Men den här attacken gjorde inte alls så mycket som han hade velat skulle tro. Och nu börjar jag få lite kontroll på den här kontrollgruppen också. Där ser vi en probe och härjar fritt. Fler metalliskt där. Metalliskerna kan bara dra ut på kanten direkt här för att det är det som är min plan nu, att få upp riktigt mycket metallisker, för de kan göra enorma mängder skada mot egentligen vad som helst här. Och pengarna börjar dra iväg här, så jag sätter ner ett extra hatchery. Extra queen. Jag har samlat upp några metallisker, fler metallisker vi vill ha. Vi börjar med de här i alla fall. Det ser ut som att först nu har han börjat ta någon bas här, och då åker vi in här igen. Många av de här arbetarna är ganska skadade, så att det här kommer sätta griller i huvudet på honom ordentligt. Och där ser vi ett good game, och det innebär att den här placement-matchen faktiskt går till en seger. Och vi får se vart jag hamnar då. Jag skulle få chans på att jag hamnar där jag avslutade förra säsongen, och det är med en stor fet guldpokal. Sådär ja! Det var ju ett steg bakåt med tanke på att jag låg i diamant i förra säsongen, men det är sånt som händer, och jag har i alla fall något att jobba för, och jag ska sikta på att ta mig upp till diamant så fort som möjligt. Det var en platinumspelare och det kändes ändå rätt stabilt, och då är jag fortfarande inte uppvärmd för 5 öre. Så vi får se hur det går. Ny klättring på gång i alla fall, och jag hoppas att ni som har tittat lite grann tänker hänga med på min lilla resa här återigen. Nu är alla flyttar gjorda, så det är ingen mer fläng och däng. Jag kommer kunna ha möjlighet att spela mer, och framförallt spela lite mer kontinuerligt. Och det innebär att det kommer produceras lite mer. Så att, jag hoppas att ni gillar det ni ser. Jag tackar er som har tittat, och önskar er en god kväll.